Tjänare, Stefan här. Ja, här står jag i ett höstigt Hälsingland. Och vad passar då bättre än att göra en film om arbetsbelysning? Ja, för att trots att mörkret faller så har man ju ändå sysslor som måste utföras. Och då är det ju bra om man ser vad man gör. Och det här är ju då en film som jag har gjort tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och jag tänker att vi börjar att titta på några modeller ur deras stora sortiment med olika varianter av arbetsbelysning. Och sedan så ska vi ju montera det här då. För att efter det invänta mörkret. Så vi får se effekten utav arbetet vi har gjort idag. Och ja, det vanligaste när man tänker på arbetsbelysning, det är ju att man monterar det på fordonen. Alltså på en maskin, en traktor, en traktorgrävare, vad det kan vara. Men det kan ju vara väldigt bra att ha det på det man har bakom också. Till exempel en balkärra. Och det är här jag tänker att vi ska börja att montera belysningen idag. För ni vet ju hur det är ibland. Man ska backa in någonstans där det är trångt eller så. Och så backar man in i en sten eller träd eller så. För att slippa det, i alla fall minimera risken, så tänkte jag montera lyktor på den här. Så jag ser vad jag gör. Och om vi börjar titta vad vi har bredvid mig här då. Så har vi närmast en liten behändig strålkastare. Och den kan man ju montera på en plan yta så här. Och sätter man då den på en lodrätt vägg till exempel, så lyser den ju snett neråt så här. Och den här tar ju inte mycket plats. Och är enkel att montera. 2 skruvhål. Sen sitter den fast. Där det är trångt, där det inte får vara skrymmande eller vad det kan vara, passar den här väldigt bra. Och så är den ganska stilig också tycker jag. Och nästa ut, det är ju den här lilla runda strålkastaren. Och den här har trots sin lilla storlek en väldigt bred ljuslins. Vilket kan vara väldigt bra. Och om man inte vill ha en bred ljuslins utan man vill ha lite mer av en punkt så här. Då kan man även köpa en sån lykta hos Olsson Parts. Det finns som jag sa tidigare väldigt mycket olika modeller. Och skulle jag visa alla modeller här nu, då tror jag faktiskt att ni skulle somna innan filmen var slut. För så lång skulle filmen bli. Ja. Tittar vi vidare här så har vi en lampa som har en elliptisk form. Och den har fördelen att den kan man montera hängande, sidohängd eller stående om man så vill. Och så har den ett vridbart fäste. Och den går även att vrida på det här hållet. Så den här blir väldigt flexibel. Och går att sätta lite hur man vill. Och så lyser den ju även förstås fantastiskt bra. Det är ju inte det som, jo det är ju viktigt, det är nog nästan mest viktigt. Men det är ju en väldig fördel att man även kan vinkla den. Ja, det där är upp till betraktaren vad som är viktigast. Och om vi tittar längst bort här så har vi ju faktiskt min favorit här. Får jag säga så? Ja, det får jag göra. Det här, det är en strålkastare med inbyggda blixtljus. Alltså varningslampor. Så här har vi 4 stycken lampor som blixtar så här va. Eller blinkar, vad säger man? Ja. Och den passar ju väldigt bra att montera längst bak på det här släpet. För om man kör efter en väg där det är mycket bilar eller att man kanske står och blir lastad av en annan traktor. Då kan det ju vara väldigt bra att slå på de här så att folk uppmärksammar. Inte vet jag. Ni får sätta den vart ni vill. Jag kan ju bara stå här och berätta att det är en bra lampa. Och med det här sagt så tycker jag att vi sätter igång och montera.
Efter att jag monterar den sista strålkastaren så har jag dragit kabel ihop till kopplingsdoser och så fram i ramen så här. Och det besparar jag er för att se på, för så spännande är det inte. Och sedan kan man ju välja om man vill koppla in sig på den befintliga släpvagnskontakten. Och då får man ju leta reda på ett stift som är tomt. Och gör man inte det, då kan man göra som jag gjorde nu, att man drar en extra kabel. Och den här tänkte jag ansluta till 12 volts uttaget inne i traktorn. Och nu ska vi se om det skiner. Vilket det gör. Ja, nu provkörde jag det här innan så att jag skulle vara säker. Och vad gäller strålkastarna bak så kan man koppla dem på så vis att man kan köra antingen bara blixtljuset eller så bara strålkastaren. Alternativt bägge samtidigt. Och det här kan man ju lösa genom en flerpolig strömbrytare eller 2 stycken strömbrytare, och det finns även andra sätt att koppla in det på. Men att möjligheten finns tycker jag är mycket bra. Och på tal om strömbrytare, hur gör då jag när jag ska slå av och på lyse här? Sitter jag och trycker i kontakten för att sedan dra ur den igen när det ska slockna? Ja, nog för att jag gillar bonniga grejer. Men på sådana här fina maskiner då tycker jag att det är lite väl. Så jag löste det på det här viset. Att här, bredvid uttaget där jag har kopplat kabeln till lyktorna, har jag satt en strömbrytare. Och den styr strömmen till det här uttaget. Så nu kan jag slå av och på lyktorna här utan att behöva röra kontakten. Och det här kan man ju ha användning för även andra gånger. Och vad ska vi göra nu? Jo, fram till på traktorn så sitter ett par strålkastare som ja, de har mycket övrigt att önska. Så jag tänker att vi tar och sätter dit de elliptiska strålkastarna där när vi ändå är på gång. Så, lampa på plats och jag har satt dit kontakten på kabeln nu. Och nu hoppas vi att... Jajamensan. Ganska mycket bättre än det som satt innan, det vill jag lova. Och det vi ska göra nu, det är att invänta kvällen. Personligen så tänkte jag gå och ta ett äpple på det fina äppelträd nu. Och så har jag lite annat att göra också förstås. Så vi ses när mörker har kommit. Nu när mörkret har fallit så ser man ju verkligen effekten
av att montera strålkastare på en kärra. När jag backade upp för att sedan köra fram så hade jag enbart de här att tända. Nu har jag tänt dem på traktortaket för att jag överhuvudtaget ska synas. Och det här med lyktor på det här viset, det underlättar ju väldigt. Vare sig man ska backa eller köra framåt eller stå still. För nu ser man ju vad som är runt omkring på ett annat vis. Ni vet när man ska backa annars och så viker man släpet och så strålkastarna på traktorn lyser ju rakt bakåt. Då vet man kanske inte vad som är där på sidan. Det slipper man nu. Och nu tänkte jag faktiskt ge mig iväg och hämta ett lass med rundbalar. Vilket känns väldigt roligt. Trots att det är mörkt. För nu kommer jag ju att se vad jag gör. Och de här strålkastarna, de passar ju då lika bra till 12 volt system som till 24 volt system. Och jag önskar ju er stort lycka till med att montera era strålkastare. Och vi ses i en annan film. Tack för att ni tittar på den här. Hej med er!